Shut down. Solari lane ain't empty. Do not touch me. Nice. Bro, an ally has been slain. Snyggt. Ingen smite. Bort med, har du sett med? Det är den. Snyggt. Lund. Fin ult. Kan vi gå på honom för fan? Den blir väldigt punchad här. Nej, shut up. Det är lugnt. Vi kan backa undan här. Vi har backat undan. Alistar. Ignore? Vad? Jag råkar buffra min flash. Leona? Jag tänkte flash W, men sen så hade jag... Alice tar upp en låg. Och där, Alice. Ignor? Ignor Leo? Ja. Jag rör mig mitt. Jag går bakom. Perfekt. Jag går polis in. Ja. Här kommer han. Jag kommer. Åh! Såg ni vid fanen nu? Ja, Kalista. Ja. Åh, du lever! Skragas. Har du sett någon mekaniker där med knä? Han har länge på kvinnor. Jag tänker inte på honom. Jag pushar på. Vi har inga minions. De kommer snart. Vi har en box wave. Vi synkade inte. Han stod helt stilla och han missade mig. Ja, jag såg. Jag förväntade sig dock att jag skulle stå helt stilla. Va? Ska vi ta den? Ja. Nu kommer en liten... Han blir svarad. Åh, jävlar. Ja, jag kör. Nu ska han. Jag tycker. Åh, fan. Jaha, det blev rotkastad hela sista fighten. Det står WQ'n och sen blev jag Gragas ultad och sen Lysia ultad. Dive. Yeah.